Vad består de av, dessa nätter utan slut, som följs av dunkla, dunkla dagar. Olivia Bergdahl, du är författare och poet, men du möter också en publik. Vad gör du då? Ja, då läser jag ju dikter på scen, och det är ju dikter som är skrivna för att läsas upp på scen också. Så att då är jag, dels är jag ute mycket i skolor, och det blir ju mycket som en slags konsert, kan man säga. Alltså som en musiker som spelar låtar och sen pratar emellan, fast jag läser dikter istället. Ibland så är det bara en text och då är det 5 minuters framförande, och ibland så är det en timme eller mer, och då blir det ju mer prat emellan och knyta ihop det och sådär. Du gör ju också skrivarworkshops. Mm. Hur brukar du lägga upp det? Ja, jag brukar försöka koncentrera mig på att få igång någon slags lustfyllt skrivande. Det är väl det som är mitt syfte med workshops-timmarna. Så att då är det mycket, mycket så här humoristiska övningar nästan till. Och så brukar jag prata rent, mycket sådana saker som folk inte riktigt ta med sig, för att det presenteras ofta på ett tråkigare sätt. Jag går igenom alla skiljetecken och jag pratar lite om rimmande, men inte så mycket. Och sen så att det är väldigt sån här svensk lärarlektion egentligen, fast folk är lite mer avslappnade för att det är någon annan. Och de får göra mycket gruppövningar och sådär, och öva lite på att läsa upp grejer, och så kommenterar jag det. Så att alla brukar skriva faktiskt. Och det är kul, för oftast skickar jag ut lärarna, men ibland är de med, och då brukar de alltid säga att det händer. Alltså det blir ju alltid någonting konstigt som händer i klassen när det är någon annan som är där, och man får uppgifter på ett annat sätt. Och jag är ju helt ren, jag vet ju inte vem det är som pratar mycket i vanliga fall och sådär. Och att det alltid, oftast brukar vara sådär att det är fel personer som pratar och det är fel personer som sitter tysta. Att man befriar klassen på något sätt från de här vanliga mönstren som de är så inkörda i och så. Och som också är hela världen när man går i skolan. Att det är det är den känslan man får när man går in i ett klassrum, och man vet att det här är allting centreras i det här rummet. Och så kan man komma och sticka lite hål på strukturerna och så. Vilka kunder har du haft, eller brukar du ha, eller tycker du om att ha? Det mesta är ju skolor och bibliotek är ju såna här standardgig. Och jättemycket skolor, då framförallt gymnasium men även högstadie. Och då är det både att hålla en föreläsning eller föreställning eller vad man vill kalla det, men där jag läser dikter och sen pratar om skrivande och sådär. Och sen så också hålla i workshops i skolklasser. Men sen så är jag jag är ju också det här festliga inslaget på konferenser, när man ska stoppa in något kul som händer på slutet av dagen eller emellan föreläsningar och sådär. Alla sorters festivaler har ju varit, både så här kulturfestivaler, musikfestivaler och litteraturfestivaler och sånt. Så det känns som att det är en konstform som ligger så pass mycket mellan stolarna så att man kan stoppas in lite här och var. Och det är väldigt roligt. En dag om året borde alla låtsas att döden vilar i ett vitt schakthull. Inga stora illusioner krossas och ingen skjuts för $4 skull. Världskatastrofen sover lugnt och stilla emellan lakan på ett snyggt hotell. Inget rep gör någon broder illa och ingen syster slumrar vid ett slutets spjäll. Inga män blir plötsligt sönderbrända och ingen dör på gatorna just då. Visst är det lögn, det kan väl hända. Jag bara säger, vi kan låtsas så.